God morgon. 05.50. Jag gick upp 04.20 och min kropp är inte van att gå upp den tiden. Min kropp är van att gå och lägga sig den tiden. Vi ska iväg till Finland och nu letar jag efter my gang. Tidsoptimisten got the best of me this morning. Jag skulle verkligen åka tunnelbana, men Nej. Den missade man ju. Först missade jag den första jag skulle ta och sen missade jag den andra. Good planning, man. Jump in. Du är dinosaurie. Där är den. Den. Ja. UQ. Oj, ja. UQ. Trubud. UQ 9. UQ. Q. Men 9 då? 9. Nej, men alltså... Aha, det är efternamn. Ja. Fortsätt. Nej, men alltså, jag orkar inte med sånt där. Men knyter du ett midjan? Knyter du ett midjan? Men nu är det hem. Så tänker jag förstöra en hel resa. You live for the drama. Wow! Oh my god! Du är inte... Alltså, Sara! Helvete! Better than you guys, I can teach you, but I have to charge my... It's better than you don't have to teach you, but I have to charge you. Ska vi röra på oss? Jag tror inte man får gå in än. Nej, okej. Folk kollar precis på gårdplanen. Jag tänker att de kanske vill få ordning och städer. Tänker jag hänga med? Ja. Team no stress. Även om jag har så mycket spring i benen. Shit, vad ditt hår växer. Jag ska vara clown. Stilen, eller? Antoine, det vill jag. Ja, vi är... Ses på toan. 10 000 klubben här, kommer jag. 10 000 klubben, inte 10 000 metersklubben. Hello. Men gör någonting roligt. Nu är vi på äventyr. Sluta. Vi ska checka in på... Nej, förlåt. Vi ska checka in på hotellet sen, men vi tänkte att vi skulle gå och handla lite först. Kanske lite vin. Kanske lite chips. Jag ska kolla om de har strumpbyxor, för att jag har en palettkjol idag. What do we do? Chips, strumpbyxor och Red Bull. Ooh, what is this? Oh, it's a little bag. That is very cute. Next box. Ja! Vi fick de här. Tack så jättemycket, NYX Professional Makeup. Jag är så peppad på att vara här. Och ändå bra val av hotell, för det finns en spegel där. Och... Never mind. Kolla på bänken. What is this? Det är Kiehl's grejer ju. Och det här hårsprayet är så jävla bra, jag har använt det här tidigare. Fy fan vad gulligt. Och det här är också asbra anti-snap, har du testat det? Vad gulligt. I love this, thank you so much. I feel so spoiled. Har du en vinglas? Ja, det har vi. Där uppe. Nice. Tur att du köpte Red Bull, för det fanns inga här. Halvvägs, halvvägs mermaid. Nu är det dags för vin. A mermaid is done. Kontrasten på mig och Sara.
She's my freaky sister. I'm a vegetarian, but only when it comes to animals. You are not allowed to open any doors until after the dinner is done. The dinner is a three-course dinner, which is fully vegan. That said, we are, as a brand, not taking any responsibility. Stop. What will be inside of those rooms? Another question. Yes. I need them in my life. Yes. Yes. Klockan är några minuter över 9. Våran buss mot flygplatsen går halv. Bättre avslut på resan när man får tre säten själv. Linus och tre Linus har tre säten själv. Sara har tre säten själv längst bak. Lisa har tre säten själv längst bak. Men det har varit så sjukt trevligt. Jag är väldigt nöjd med resan. God morgon. Det är fredag. Jag och Daniel är på äventyr. Ja, och vi har fått världens bästa vägbeskrivning av vårt medium. Det här är helt fantastiskt. Det är där vi ska. Du står här på övergångsstället. Ja, och Daniel. Ja, men... ja, det är så. Och så bara rakt ner sen, eller? Du kommer se små pilskyltar på en stolpe som visar dig ett olika företag. Gå ner där den röda pilen. Hörselexperten heter. Det här är sjukt. Kan jag få sådana här vibeskrivningar till alla saker jag ska få i hela mitt liv? Vi har bara gått halva. Så det är... Ja, Daniel ska gå och spå oss. För vårt avsnitt som kommer upp, inte på tisdag, utan nästa tisdag. Precis. Kommer ett avsnitt där vi får höra om vår framtid. Jag är så nervös. Jag är fan... Du är ju typ inte det. Nej. Du är inte lika rädd som mig. Alltså, okay, jag är bara... Följ backen där. Och gå förbi. Hörselexperten står vi där. Jag är inte så nervös än. Nej. Men det kommer verkligen för dig när du går in till hemma. Det tror jag också. Vi har bestämt att Daniel ska få bli spådd först för att han är mest nervös. Men du får om du vill. Alltså. Nej, alltså jag, nej men gud, det är jättelugnt. Åh oh my god, gud vad skönt. Jag kan inte vänta mer. Men vad vet du hur det kommer gå för mig i livet? Jag är peppad, men vi pratade lite om det i poddavsnittet som kommer upp på tisdag. Att jag vill inte bli för insnöad på det hon säger och tänka att that's the reality. Typ om de bara, du kommer träffa en rödhårig kille. Du kommer liksom ut och leta efter rödhåriga killar. Ja, men ett exempel. Att man liksom ser till att det händer. Jag såg ju min pojkvän på tunnelbanan. På prången. Ja, vi borde prata på. Han var väldigt snygg. Han hade dock röda skor. Folk har sagt att jag ska akta mig för killar med röda skor. Men vad vet folk egentligen? Han hade också camo byxor. Han var fan made for me. Ni hade kunnat dela garderob. Om jag träffar en kille, då dubblas ju min garderob. Det är sant. Ja, det är därför jag måste träffa. Fast i och för sig, om jag träffar en snubbe som inte är för, alltså som inte är jättelång, så kommer jag också kunna borrow his clothes. Ja, såhär jackor, tröjor. Man ska dröm! Inte vara för att köra. Man ska bara köra. Vet du hur mycket snubbeliga herrkläder jag har? Jag har mycket tamponger och sånt. What the fuck? Men jag vill inte veta. Jag vill inte veta. Nu är vi klara. Nej, på riktigt, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det, jag har sånt tryck i mitt huvud. Och jag är helt såhär, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror vi går ifrån den här sessionen med väldigt olika... Ja, alltså det första hon säger när hon öppnar dörren är: vi börjar med dig, för du är väldigt nervös. Ja. Och sen när vi går säger hon: ha en trevlig helg. Och tar mig på axeln och säger: du Daniel, du behöver ha kul. Gör något kul. Jag bara... Men alltså hon var grym, men hon touchade på grejer. Alltså det var ju som att hon hade känt mig ett halvt liv. Alltså grejerna hon sa, jag bara... Har Antonia ringt innan? Eller liksom, har du berättat om mig för henne? Hade du gjort det? Ja. Hade du ringt henne? Nej, hon ringde mig faktiskt. Men vadå, nej, så är jag det skojar, ringa? Jag är det crack? Jag skojar, nej. Men, och nu känner jag mig som att jag har flugit till och från LA.
Oj, ja. Wow. Ja. Men du är helt pigg och glad. Ja. Men du fick en helt annan läsning. Jag fick en helt annan läsning. Jag tror inte att hon... Vet ni vad? Ni får lyssna på vårt poddavsnitt som kommer om 2 veckor. God morgon. Idag är det tisdag. Klockan är 10:01. Och jag är på väg till MTG. Där vi ska spela in lite spottar till vår podd. Och nu kanske ni tänker... Bitch, what's wrong with your vlog channel? Nothing! Jag har dock haft en liten olycka med min kamera. Men jag hoppas att det funkar nu som det ska. Det har tagit mig... Ja, det har tagit så mycket energi med att jag varit arg på min kamera och försökt få den att funka. Men förhoppningsvis så är vi back on track. Så att den här vloggen kommer upp. När jag kommer hem ska jag visa er lite roliga grejer som jag har köpt. Jag måste ha jättemycket för det. Förlåt. Jag ska visa lite roliga grejer när vi kommer hem igen. Och berätta en lite rolig grej, för vi ska faktiskt göra ett lite annorlunda poddavsnitt nästa vecka. Och idag när jag filmar så har det kommit upp ett nytt Halloween-avsnitt, så det måste ni lyssna på. Vi berättar om våra favoritskräckfilmer och jag berättar om mina favoritskräckfilmer. Det är jättemånga som har frågat mig om det. Kan man verkligen säga att Halloween-filmerna är viktiga filmer? Jag vill ju i en skräckfilm att jag vill bli rädd. Jag vill sitta och helst inte kunna sova efter. Men vad skrämmer dig? Barn och dockor i skräckfilm. Oh. Det är mina favoriter. Men för att jag vill att det ska kunna hända på riktigt. Fast det kan ju hända på riktigt. Ja, men jag vill att möbler ska röra sig. Jag vill att man bara ska se någonting förbi farten i en spegel. Jag vill att det ska vara så små grejer. Att det ska knaka i träet. Och att dörrar ska öppnas av sig själv. Alltså jag såg den här filmen... Den här Halloween-filmen vid typ 9 på kvällen. Det var klar typ 11:30. Så jag var tvungen att se lite unicorns. Alltså kontrasten på dig och mig. Jag är en sån som släcker ner i hela min lägenhet och kollar skräckfilm själv. Men varför gör du det? Så gå in och lyssna på båda avsnittet, jag länkar i beskrivningen. Jag bara hakar på dig, jag har ingen aning vad du ska säga nu. Det här kommer bli så bra. Okej, okay. I have faith in you. Lita på mig, famous last words. Lita på mig. Varsågod proffsen, nu kör vi. Goda nyheter, vi har blivit med pojkvän. Så okej, okay, jag vet att du vill göra mig lite avstånd och inte för mycket. Okej. 1, 2, kör. Tack, depend. Mm. Och vi kommer ju att testa lite olika produkter, både för naglar, för ögonbryn, för ögonfransar. Midroll 4, eller pre-roll 4 ligger där och ser bra ut över längd. Tar vi bort den. Så. Jag älskar ljudet. Klick, klick, jävla. Okej. Och vill man se hela deras utbud så kan man gå in på... depend.se. There you go, baby. Snyggt. Då ska vi ha lite längre variant på midrollen då. Och då är det lite mer upprätt. Jag åt lunch precis innan jag åkte till MTG för att spela in till podden. Så nu är jag lite hungrig, för jag brukar äta ganska sen lunch. Så nu ska jag äta lite mackor, dricka lite te och chilla lite, sen ska jag get some work done. Ni fick ju se att vi var hos en spåkvinna och spådde oss. Och det är det avsnittet som kommer upp nästa tisdag. Och det vi har tänkt att vi ska göra annorlunda med det avsnittet är att vi ska också filma. Ni vet att jag är ett stort fan av Jenna och Julians podd, och de filmar ju den också och lägger upp det på YouTube. Så det kommer vi också göra med det avsnittet. Jag kommer nog vlogga på torsdag när vi ska spela in det, så ni får se lite behind the scenes. Men jag är så peppad. Jag har ju velat göra vod jättelänge, alltså videopod. Jag och Daniel Sander och Jakob gjorde ju det en gång, och jag tyckte att det... Jag älskar bara att kolla på podd. Jag ska bara fika lite, sen så ska jag visa er lite roliga grejer i vardagsrummet. För jag har ställt hem lite grejer till min bar. Och jag har målat om den nu, jag har inte visat er. Det är lite mörkt ute, så det kommer lite dåligt att se. Men ni kommer ändå se skillnaden om ni har sett min vlogg där jag visar er baren. Bästa tiden på året, för att de här små apelsinerna är så goda. Ja, jag gillar honung, okej? Okay? Om någon skulle vilja veta var såna här är från, så säger det sig själv. Så det här är från Ellen Pisto. Men jag kan länka den i beskrivningen om ni vill. Aj. Som sagt, det är inte det bästa ljuset här inne. Men nu ser ni i alla fall att den är vit. Jag är så jävla nöjd. Och jag kommer göra om lite grann i mitt vardagsrum. Jag vill som sagt köpa en mindre soffa. Och jag ska köpa en spegel här. Ska eventuellt åka till IKEA på söndag och köpa en spegel. Då får ni följa med. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa er lite grejer som jag har beställt hem från Campadre. Den hemsidan där man registrerar sig, så får man tillgång till olika kampanjer och billigare priser. Och jag beställer därifrån allt för ofta. Och
det är mest peppad på. Jag vet att jag kommer låta så jävla vuxen, men det är en trådlös dammsugare. Jag tror att den här var på mer än 50% rabatt, och jag har velat ha en dammsugare, trådlös dammsugare, hur länge som helst. Jag ska visa er allt som ligger i den här kartongen, och det jag tycker är bäst med Campadre är att det finns allt. Jag älskar att köpa köksgrejer där. Jag har köpt jättemycket kastruller och glas, och många av glasen som står i mitt vitrinskåp är köpta där, för att jag gillar att köpa fina glas och de kan bli jävligt dyra. Porslin kan vara dyrt. Men de har också kläder och skor, och nu har jag faktiskt beställt 3 par skor. Ska vi se dem allihopa? Har man dålig belysning i vardagsrummet så har man. Nu ser ni att baren är vit. En sak som jag redan har köpt i baren är den här. För som ni ser så är det här en träskiva. Den är i ek. Och jag vill absolut inte att den ska bli förstörd av att jag spiller en drink eller två här på. Y'all know I'm clumsy. Så jag har köpt en sån här barmatta. Den är inte från Campadre, men jag hade en sån här på min förra bar också. Och jag tycker att det är sjukt. Det är värt att protect your wood. Man vill inte förstöra en fin trämöbel. Jag har köpt baren på Blocket, om någon skulle undra. Då var den som sagt helt träfärgad. Jag visade det i en vlogg. Men jag, Sara och mamma målade om den vit. Den är inte helt kritvit, vilket jag inte gillade från början. Den har dragit lite åt... Jag ska inte säga att den är gul, men den har dragit lite åt det beige hållet, för att den var så pass mörk under. Men nu så tycker jag att det är charmigt, för det gör att den inte ser helt splitterny ut. Det var därför jag köpte den på Blocket också, för jag vill inte... Jag vill inte att allt i min lägenhet ska vara splitternytt. En av mina högsta drömmar är att köpa ett hus eller en gammal, riktigt jävla gammal lägenhet och renovera om den. Jag vill liksom ha bjälkar i taket, jag vill ha gammalt trägolv. Jag vill ha ett sånt skafferi som man kan gå in i, som jag hade i min lägenhet på som att ni vet adressen, men min andra lägenhet i Umeå. Den var... Oh, jag verkligen ha den känslan, jag vill ha snedtak, jag vill ha... Det vill jag verkligen ha. En sak jag dock skulle vilja ha som är en ny lägenhetsgrej är fönster från tak till golv. Det tycker jag är så jävla charmigt. Jag vet att det görs ganska ofta nu i nya lägenheter. Anywhozy. Det enda klädesplagget jag har köpt är från Puma. När jag såg den här så stod det att det fanns 2 kvar. Och I just love this. Det är en hel bodysuit. Bodysuit? Jumpsuit. Och sen har den en dragkedja bak. Sist jag kollade på Puma, för jag går ibland in och söker på varumärken, då fanns faktiskt en kvar i medium. Så jag kommer länka den här i beskrivningen om det finns kvar. Den här med fet jacka. It will happen. Jag har köpt en muddlare. Muddler. Så jag kan göra mojito. Från samma märke så har jag också köpt ett barkit. Den här ögat. Så nu alla som känner mig, det är bara att komma hit. Så jag drinkar. För er som inte har följt mig så länge så hade jag en bar i min förra lägenhet i Umeå. Och jag saknade det. Så jag kände att jag ville ha det i den här också. För det känns som en väldigt mig-grej att ha. Jag gillar blandade drinkar. Det kanske inte så många vet. Men jag tror att jag har varit en bartender i tidigare liv. Det här är också en sån grej som är så jävla vuxen. Det är glasunderlägg. Återigen, jag vill inte förstöra träet. Så då kan jag bara servera en mojito. På ett coaster. Väldigt mycket vuxenpoäng. Ett av mina favoritvarumärken när det kommer till glas är Costa Boda. Jag har löjligt mycket av deras glas i mitt vitrinskåp. Jag har köpt en svinig karaff från Costa Boda för jag tycker de är så jävla fina. Och för er som inte vet så är Costa Boda ett glasblåseri. Och jag har beställt en glasblåst flaska. Jag har en sån här sedan innan som jag faktiskt också har köpt på Campadre. De är så jävla fina. Nu får ni se lite annorlunda sida mig, för jag vet inte om ni vet att jag är en sucker för glas. När man kommer till min bar så kan man känna att det är lyx. Där har jag köpt en vinkylare i glas. Den här är från Dorre, som också är ett märke som jag verkligen tycker är sjukt bra. De har sjukt fina grejer. Förstår ni? Ska vi ta ett glas vin? Ja, absolut. Jag häller lite is här. Vinflaska. Welcome to my house. Mitt nästa inköp till lägenheten är, jag skämtar inte, en ny kyl och frys. Jag vill ha en frys med ismaskin. Förstår, det skulle vara underlätta mitt liv. Som sagt, bougie. Jag har också beställt en locktång. Och det här är också från Bosch. Och this is the big one. That's what they said. Medan jag försöker få upp den här kartongen kan vi prata om att Empire is playing me. Jag är på säsong 5 nu och jag... Alla avsnitt är såhär, excuse me? What is happening? Älskar Empire. Och tack till alla som har tipsat mig om den här skräckserien.
Haunted Hill, House of the Haunted Hill. Jag ska bara titta på den så fort jag har kollat klart på Empire. Jag lovar. What? Ser ni hur stor den här är? Återigen, jag kan dra så många sex jokes right now. Men jag ska försöka att inte göra det. Jag är fascinerad, för den är så stor. Den här tänker jag ju återigen. Jag vet att I'm clocking them in my head. Det här hade ju varit mer ultimat om jag hade haft längre hår, men jag tänker att man kan få till jävligt snygga vågor av det här. Nu har jag ju inte så långt hår, men jag tänker ändå att det borde gå snabbt med en sån här lockdown. Och den var väldigt nice. Materialet på den var lite, den är inte glansig. Den är lite, ja, den var skön att hålla i. Vi släpper det. Bra lockdown förhoppningsvis. Först när jag fick den här kartongen så trodde jag att jag hade fått en sko, för den är så jävla liten. Jag beställde ett par sneakers från Puma. Kan inte sluta älska röda skor. Och de här var på löjligt mycket rea, så jag kunde inte låta bli att köpa dem. What is he playing at? Jag vill ha ett par klackar svinlänge, så ett par vardagsklackar. Om jag till exempel ska gå på ett möte eller ett event men inte vill ha stilettklackar, som ändå är okej att ha ute, som inte behöver oroa mig att de blir förstörda, för att de flesta mina skor är öppna i tårna. Så jag har letat efter ett par snygga klackar, men som ändå är vardags... Hold on. Hur snygga är inte den här skon? Let's be honest. Det här är en lite högre klack än vad de andra är. Men det här är ju en sån middagseventsko. Fy fan. Men det är en utesko. Men den har klack och den har traktorsula, vilket gör att den är stabil som fan att gå i. I'm a clumsy bitch. Så det här är exakt vad jag behöver. Och jag tyckte att de här detaljerna gjorde att de blir lite roligare än bara en vanlig. Det här är en sån vanlig ganska tråkig sko, men som är samma vibe, jag ska visa er. Det här är ju bara en vanlig tråkig sko egentligen. Det ser inte så mycket ut för världen. Men jag tänker till ett par tajta jeans, någon snygg jacka, och så rockar man de här om man vill vara lite mer business. Jag är ju antingen en sneakers tjej, Timberlands, eller så rockar jag klackar när jag går på fest eller går ut och klubbar. Men jag kände att det här var en liten en vuxen doja. Men ibland så känner jag att jag har en outfit som känns, ja, men den känns basic, eller den känns som att det skulle behöva lite mer umf. Och visst, ett par snygga sneakers kan göra det, men ibland vill jag ändå känna mig lite, jag vill komma upp lite och känna mig lite mer business. Då tänker jag att jag rockar den här skon. Och det var faktiskt allt jag har beställt. Eller allt, var ganska mycket. Det är lite tråkigt för de syns ju inte, men jag vet att de finns här. Jag ska nog köpa ett sånt där servett och sugrörsställ. Jag har ju köpt massa sugrör i stål, metall, återanvändningsbara sugrör. Så då vill jag ställa upp dem här. Jag tycker att det kan bli snyggt. Min lilla shaker. Som sagt, om ni känner mig så är det bara att höra av er. Om ni vill komma och dricka drinkar. För det här händer. Som sagt, det ska bli spegel här. Jag visar det på söndag om vi åker till IKEA och köper en spegel till hit. Varför får du lov att vara här? Det är dags att avsluta den här vloggen. Jag vill bara visa att jag fick hem världens största paket. Precis. Med massa kläder. Och jag tänkte att jag ska göra en haul till er. För att det var länge sedan jag gjorde det med kläder och visa er lite lookbooks hemma. Jag är så peppad. Och på tal om kläder så har jag faktiskt gjort en ganska stor utrensning i mina garderober. Och lagt upp lite nya annonser på Sellpy. Så om ni vill gå in i min Sellpy store så är den alltid länkad i beskrivningen. Om 2 veckor ish så kommer det komma upp ännu fler annonser. För jag har rensat ut massor bland annat bland mina jackor. Det var jobbigt, men I had to do it. Så det ligger lite nya annonser uppe som ni kan kolla på. Och allting jag har visat er i den här videon finns också länkat i beskrivningen. Och jag har även fixat en rabattkod till er på Campadre. Jag visade ju en massa grejer från Campadre och jag har också en rabattkod till er. Den står också skriven i beskrivningen. Om ni har missat det så har jag lagt upp 4 Halloween-videos på min huvudkanal, så gå in och kolla på dem. Och jag ber om ursäkt att den här vloggen var lite sen, men jag och min kamera är back on track, så det kommer komma upp fler vloggar inom kort. I hope you like this one, and until we make another one, you guys take care. Peace out!